Tá linda. Thank you.
Thank you.
já tu já vou fazer barulho, né, nós? Eu não tô conectado, tá? Yeah.
stänga av det så länge. Du vill fråga honom. Eller en kan vara på.
Välkomna tillbaka till andra halvlek. Alla tusentals tittare. Ja, här kan jag. Ah. Man håller inne så på skärmen, det är avsikt. Var det lättare än det här? Bra om du var in. Ja. Här har vi matchens profil, William Högelm. Med 7 mål än så länge. Stark kandidat till matchens ledare. Vad gör han? Han visar. Nästan lät att höra det. Här har vi en avdankad legend, Oskar Arvendal på läktaren. Tillsammans med upcoming star i elitserien. Thank you.
i styrken, så traskar han ut och sätter sig på bänken. Nu så känner jag riktigt spännande. Simon Eliasson. Yeah.
William Norgren. Det är sitt nuvarande mål. Vilken spelare. Så jävla bra skärpa. Vilken mål, William Norgren. Fan vad utzoomat du har. Thank you.
att det inte blir något tionde mål för William Högel idag. Den pojken ska få ont så ska det mycket till, så damer och herrar. Simon, är du? Ja, du. Thank you.
Johan Wester säger några viktiga sista ord innan matchen går till slut. Det kan ju trots allt handla om målskillnad i slutet av dagen. Men det kan nog gå bra det här. Thank you.
in på sista minuten av matchen. Och matchen går till nummer 20.